Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa julkollektionen ifrån NYX. Vi har en enorm Diamond och Ice palett ifrån NYX. Vi har deras highlighter palett som ser förbannat fin ut. Vi har deras eyeliner och vi har det sista som jag är mest taggad på. Ett stort lipgloss vault. Den här videon är i samarbete med Look Fantastic som jag regelbundet jobbar med. Jag gör en visst bestämt antal videor etc. varje månad. Och man kan kalla det lite av ett ambassadörskap. Så ni ska se det här som ett reklamsamarbete med Look Fantastic. Och med det sagt så är ju de här grejerna givetvis länkat till Look Fantastic nedanför. Nu vill jag också passa på att säga, som ni vet, det är Black Week, det är Black Friday, det är Cyber Monday, det är massor. Så under den här videon så kommer jag att länka alla erbjudanden, rabattkoder, allting precis nedanför. Och Look Fantastic brukar ha galet generösa erbjudan under Black Friday, Cyber Monday, hela rubbet. Så oavsett när du ser den här videon, spring in och kika hur det ser ut på Look Fantastic idag. Jag lämnar reklamlänkar här nedanför så att om ni handlar via dem så tjänar jag lite pengar. Men om ni inte är bekväma med det så springer ni bara över till Look Fantastic och köper grejerna precis som vanligt. Med det sagt så tycker jag att vi kör igång. Jag är orimligt taggad på det här lipgloss-valtet. För er som inte har sett det innan, de brukar ha sån här valt med ministorlekar. Men det här, era jävla bubbsar, kostar typ ingenting för massa full size. Jag tror att det här är, eller ingenting, men jag tror att det är 600 spänn för alla de här. Så jädrans fint. Så jag kommer definitivt visa er några olika glossar i slutet. Men vi ska ju givetvis börja med ögonen. Och ögon, paletten är huge. Det är en 80 pan artistry palette och den har så mycket skuggor. Jag har aldrig sett en så här stor palett ifrån NYX någon gång. Jag ska ta bort den här plasten. Jag har aldrig sett en så här stor palett ifrån NYX någon gång. Så jag är omåttligt taggad. Som ni förstår så kan jag inte testa exakt vad som helst i den här. För att det är ju så många skuggor. Men jag blev så himla dragen till de här grönare skuggorna här. Det är några riktigt fina gröna. Jag är också lite sugen på de här röda här. Men jag får väl göra någonting här. Och vill ni se mer med den här så får ni se till. Så gör jag lite till Instagram under december liksom. Men de här gröna är så fina. Och jag har inte lekt med grönt på ett litet tag. Så den tror jag att vi ska leka med. Sedan har de också släppt den här waterproof eyeliner. Alltså deras NYX Epic Ink Liner. NYX Professional Makeup, deras Epic Ink Liner. Nu ska vi se här. Jag ska öppna denna bara. Och det här vet ni om ni har följt mig på kanalen länge, att det här är en av mina absoluta favorit eyeliners. Punkt. Det här är en av marknadens bästa eyeliners. Punkt, punkt, punkt. Och den kommer i en dödligt fin förpackning. Nu ska vi se här, kolla bara. Den är liksom rosa, metallisk, wow. Och jag har inte haft en ny fräsch sån här på en liten stund. Alltså kolla bara. Så jag tänker definitivt att vi ska göra en look med eyeliner idag. För att jag älskar den här. Genuint så jävla bra eyeliner. Holy shit. Så den ska vi också köra på. Men vi börjar med ögonen. Jag springer och lägger lite ögonskuggsbas på. Och sedan så hoppar vi direkt in i ögonskuggan. Okej, nu har jag provat mina ögonlock och jag har varit löjligt förtjust i Urban Decay på senaste. Och därefter också varit löjligt förtjust i deras ögonskuggsbas på senaste. Det här är deras eyeshadow primer potion ifrån Eden. Supertrevlig ögonskuggsbas. Den är väldigt matt så det får man vara beredd på. Om man är väldigt torr eller så kan den vara lite matt. Men jättetrevlig ögonskuggsbas och finns på Look Fantastic också. Och de brukar alltid ha jättebra deals på Urban Decay när det är erbjudanden som under Black Friday och Black Week och allting. Så jättetrevlig. Nu ska vi då hoppa in i Diamond och Ice, please. Alltså den är huge. It is so big. Jag tror att jag kommer att fokusera här, som sagt, på de gröna. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra för någonting. Men jag tror, om inte jag säger någonting annat, så kommer jag använda den här mörkgröna först. Sen kommer jag använda den här gröna. Och sen kommer jag använda den här skimret. Och den här. De har inga namn utan de har allihopa siffror. Men ni förstår ändå de allmänna vibesen som jag går efter. Det finns allting i den här. Det finns bruna, det finns guldiga, det finns röda, lila, you name it. Men den är relativt nedtonad ändå. Vilket jag tror att många av er kommer tycka om. Men ändå väldigt färgglad. Så vi köper de här gröna. Jag börjar med favoriten Sigma E25.
Jag börjar med favoriten Sigma E25 som är en platt men lite fluffig pensel. Och tar då den här mörkare gröna och packar på i ytterkant av ögat. Oj, pigment! Oh my god! That is pigmented, superpigmenterad. Som ni ser så ramlar det ner en hel del under ögonen. Det är ingen panik. Jag gör ju mina ögonskugga nästan alltid för basen, men shit, vad pigmenterad! Den är ganska mjuk i pärnen, det betyder ju att den slår upp ganska mycket produkt, så det är inte så konstigt att den faller ner under ögonen liksom, för att det är en ganska mjuk produkt, det märker jag direkt. Men wow, vilken fin grön färg! Perfekta tomtefärgen tänkte jag säga, det är det ju inte. Perfekta julgransfärgen. Shit, jag älskar grön ögonskugga. Just nu är jag ju i ett fruktansvärt rött kick, men grön ögonskugga, vilken grej. Än så länge applicerar den jättefint, pigmenterat som fasen och relativt lätt att blända. Jag packar också på den här ytterkanten eftersom jag gör ett half cut crease nu då, eller i inre kanten är jag såklart. Det behöver inte vara så perfekt på locket för där ska vi ändå skära ut. Men alltså vilken grön färg. Holy shit, sis. Åh jävlar vad det faller ner. Det är verkligen en... Den här ögonskuggan i alla fall kan jag verkligen rekommendera att ni använder innan ni gör er bas. Jag vet att det är jättemånga människor som sminkar efteråt. Och det är så, alltså ögonen efter basen. Det är helt okej, det finns inget rätt eller fel. Men som ni ser så ramlar det ner en hel del, så jag kan rekommendera att göra det först. Men holy smoshies vad den här är pigmenterad. Och jävlar vilken fin grön. Jag har ett väldigt fint matchande hårband här framför mig som jag typ vill ta på mig. Jag känner Slytherin vibes. I love it. Jag tar en till Sigma pensel, det här är E40. Och blända kanten lite grann. Jag har ingen extra produkt på. Den har bländat jättefint så jag behöver inte överdriva med blenden. Men jag vill alltid bara gå över kanterna. Bara little bit more. Så att de är mjuka och lätta att gå in med nästa skugga. Men shit alltså, jag ser inte klok ut med det här gröna under. Jag har gått upp lite längre på andra sidan så jag tar lite grönt här bara. Och hjälper till att blända upp den lite. Holy schmoly. Mycket under ögonen, men väldigt fin grön. Nu går vi in med den andra gröna som jag pratade om, som också då är matt men betydligt mer skrikig. Den är mer, nästan mer turkos. Och den går jag in med den här fluffiga direkt och börjar blända. Här går jag liksom inte in och packar på samma sätt, utan jag tar på kanten av penseln och jobbar mig lite uppåt. Inte för långt upp heller. Jag vill inte vara grön hela vägen upp i brynet, utan jag bländar försiktigt uppåt och tar lite produkt i taget. Alltså grönt, I love it, I love it. Absolut fenomenalt, de bländar superfint. Alltså som sagt, den här jävla Urban Decay Primer Potionen alltså, den är underskattad, löjligt sådant faktiskt. Satingen vad fint. Jag vet inte om NYX, jag antar att NYX har en ögonskuggsbas, jag vet inte om jag har testat den någon gång. Jag kan inte, det klingar ingen klocka för mig i alla fall. De kanske har någonting äldre som kanske inte är jättebra, eller? Men jag bländar även det här ögat då med samma fluffiga direkt och lite produkt i taget. Även den här är lika pudrig som första skuggan, men extremt pigmenterade. Båda skuggorna hittills är så himla pigmenterade. Det är ingen fråga om vad pigmentet är i alla fall. Det missar man inte med den här paletten kan jag säga. Satt av de här färgerna, de är så himla fina verkligen. Dödligt fina. Nu tar jag lite utav ögonskuggsbasen här på min hand. Och sedan kommer jag jobba med en platt pensel och skära ut som ett half cut crease. Ni har antagligen, om ni följer mig på kanalen sedan tidigare, sett mig göra det här ganska många gånger. Men jag gör det ändå, jag använder en favorit hos mig, det är Hiccups 116. Och skär ut som ett half cut crease. Alltså det är så fint! Jag tar den, nej vet du vad, jag tar den första penseln som jag använde som ändå är lite fluffig men ändå lite platt.
Sen tar jag lite skugga bara och går över med den mörkaste gröna. Jag lägger lite färg och sen drar jag den fram och tillbaka. Det är bara för att göra det lättare för de skimriga att helt enkelt blända ihop fint, så att det inte blir som en hård kant mellan skimret och den matta. Är ni med? Det behöver inte vara så jättenoga, bara så att det är lite där emellan, som en liten fin vägg. Jag tar precis samma pensel som jag använt, men en ren sådan, och sedan kör vi lite skimmer. De har verkligen slagit upp mycket. Jag tror att jag ångrar mig lite när det kommer till skimrarna. Jag tror att jag tar den här gröna skimret som jag pratat om, men sen tror jag att vi bryter av med någonting lite kallare. Jag skulle vilja testa den här gråa silver chopala längst in. Vi ska se här. Den är enorm, den är nästan svår att jobba med. Den tar extremt mycket plats framför, men den är jättefin hittills. Så jag gräver ner penseln här med grönt, den verkar plocka upp fint. Och lägger först, åh jävlar vad fint. Holy smolies. Superpigmenterad. Skimrig, inte metallisk liksom. Jag drar lite där över kanten också så den bländar kanten lite. Men superfint skimmer, men absolut inte metallisk så att det blir så här verkligen bam. Men det blir jättefint verkligen. Superfin grön skugga. Jag torkar av den lite ibland, jag har en handduk i knät. Och sen så tar jag den här silvriga skuggan som ser ut att kunna vara lite mer... Ja, den ser nästan lite gunmetal silver ut. Ska se om det här är rätt eller fel beslut. Oh, rätt beslut. Och så drar jag ihop den här med den gröna. Ah! Jag kommer... Och fy fanken vad fint, det liksom bryter av lite mer så att det inte blir en så varm grön utan en mer, så himla fint. Ni ser hur mycket som har ramlat ner under mina ögon, det är inte ett skämt alltså. Och jag har verkligen inte, jag har inte varit något mer brutal än någon annan gång liksom. Nu går jag över med den här stora fluffiga penseln, bara längst upp. Det kan jag göra sen med. Men jag känner mig relativt nöjd med ögonskuggan. De här fyra skuggorna som jag använde, jättefina. Ser jättemycket fram emot att leka med den här mer. Men vi går in med eyelinern. Det här är som sagt NYX Professional Makeup, deras Epic Ink Liner i Black. Låt oss se. Så jag kommer lägga en eyeliner här nu. Och jag har ju använt den här eyelinern extremt mycket. Det här är som sagt en av mina absoluta favorit eyeliners of all time. Jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom. Men jag har som sagt inte en ny och fräsch. Det var därför jag bestämde mig för att välja den här till videon också. De har ju givetvis andra kit i sin jul repertoar. Men det här var det som jag tyckte var mest intressant. Vinge! Och jag gillar en ganska stor vinge som ni ser. Jag gillar också ett ganska stora fransar så jag vill verkligen att eyeliner ska synas när jag väl har det. Och där har vi a perfect wing. Notera att vingarna behöver inte vara perfekta hörni, det är bara du som kommer tänka det. Jag är inte så petig med vingen men jag tycker att det blev väldigt väldigt fint. Nu ska jag tvätta bort det här, jag ska sätta på ett par lösögonfransar. Jag ska göra resten av min bas, givetvis så ska jag inte göra highlighten för det kommer vi ju använda Diamond and Ice Please Highlighting Palette ifrån NYX Professional Makeup. Och sedan kommer vi testa lite utav glossen. Så jag springer och gör allt det andra och så syns vi strax. Så, nu har jag gjort en snabb liten bas och släppt ut håret lite grann och vi dyker direkt in i highlighterpaletten. Den här är också plastad, hur är du plastad undrar jag? Hur ska jag få av plasten? Den bara sitter här på, behöver nog ett verktyg tror jag. Om ni undrar så finns den här lilla vad jag har gjort på basen, finns på min Instagram. Men låt oss testa, jag tror att jag ska blanda ihop de här översta två. De här har jag sett på NYX Professional Makeup, deras Instagram. Och den ser sjuk ut. Jag använder Flares, vad heter du? Precision Highlight. Holy shit. Jag älskar highlighter, det vet ni allihopa om ni har följt mig. Åh jävlar, NYX. What the fuck. Okej.
You gonna need this. Om du gillar highlighter så kommer du verkligen att behöva den här. Satan så fin. Åh jävla så. Jag gillar att lägga här på äpplet. Så att när jag ler framifrån så syns det. Jag förstår att det inte är allas kopp av te. Men holy shit. Lite på näsan. Lite på resten av ansiktet. Men. Du. Alltså jag förstår verkligen att det här inte är en typ av highlight. Som alla tycker om. Nu packar jag på väldigt mycket produkt. Det behöver man inte göra. Men shit. Oj, oj, oj. Oh, I'm excited. Så jädrans fin. Jag vill swatcha de andra två. Oh my god. Oh my god. Så himla fint. Alltså highlighterpaletten. Den får en 10 av 10. Fy fasen vad fin. Vi ska gå över till det här läppglaskittet då. Och det här är som sagt full size lipgloss. Jag älskar ju numera läppglans. Så jag tänkte att vi skulle testa några olika. Jag tror att jag börjar från... Jag vet inte riktigt vad vi ska börja. Jag tror att jag tar några stycken bara och testar. Jag testar först något lite brunare här. Vi ska se. Det här är Butter Glossy från NYX Professional Makeup i färgen Madeleine. Älskar doften på de här. Det är som vanilj cupcakes. De här är mellanpigmenterade skulle jag säga. Det är ganska mycket färg men... Det underskiner igenom. Jag tar också ganska mycket för att ni ska få en fin färgbild. Det här är alltså Madeleine, ganska varm. I min mening på min hudton en ganska nude. Men ändå lite värme i den, den är inte kall och ingenting. Superfint, och de här bottenglasen är... de är så himla bekväma. De sitter länge, så jag har haft de här i många år. Det har varit en stor kärlek hos mig. De är lite tjockare så att de sitter kvar, men de är inte kladdiga liksom. Det är ingenting som liksom, det blir inte trådigt eller fult på något vis. Madeleine alltså, vi testar några till. Vi tar något lite mer rosa tror jag. Nu ska vi se här, vi tar bara en som är lite ljus. Det här är NYX Professional Makeups Butter Gloss i tiramisu. Den här tror jag är, den har jag haft innan, den här tror jag är jättepopulär. Ja, det här är en av mina favorittyper av färger på läppglans. Rosa, men inte skrikrosa. Passar också helt förträffligt till den här ögonskuggsfärgen. Åh, älskade den här. De är så bekväma. Jättefin färg, det här är alltså tiramisu. Vad ska vi ta mer då? Nu har jag tagit relativt närmare. Jag tror att vi tar en av de lite mörkare. Kanske den mörkaste av dem. Jag tänker att det kanske blir fint nu till... The Fall. Det här är i färgen Devil's Food Cake. Den blir väldigt, väldigt mycket hallon. Alltså som en hallonrosa. Eller hallonröd. Man behöver definitivt en läpparna till sån här mörkt gloss. Annars kommer den nog att smeta ut sig lite. Men, älskar färgen. Som sagt, någonting för att basa lite. Nu lägger jag på läppglanset så att ni får se. Men jättefin färg och den blir faktiskt inte så mörk. Vill man ha den mörkare så lägger man ju den givetvis uppe på någonting mörkare. Jättefin färg, verkligen. Vi tar en sista. Den sista som jag tycker att vi testar. Vad ska det vara? Jag tror att det är den här som får vara kvar på mig. Jag tror att jag tar den här som är lite mörkare brun. Och det här är pralin. Heter den här. Yes. Fortfarande samma varma som den första, men den är lite mörkare. Jag ser att Angel Devil's Cake, nej vad heter den? Devil's Angel Cake. Skitsamma. Den stinade mina läppar lite grann. Kolla hur fin färg. Den här tror jag att jag gillar allra bäst. Ändå lite djupt så att det syns ut. Man har någonting på läpparna. Men inte jättedjup liksom. I liked it. Så där har ni alltså fyra färger då. Som jag testade. Jag kommer definitivt att testa allihop. Vill ni ha en swatch-grej på Instagram kanske? Där ni får se allihopa. Skitbra grej om ni gillar gloss. Eller så köper ni den här och delar med två vänner. Så får ni definitivt en bra grej. Och det här var det som jag hade tänkt att testa ifrån NYX julkollektion. Ni alltså älskar valtet med läppglans. Highlighterpaletten, alltså oh lord.
ögonskuggspaletten, den ligger under massa grejer nu. Fantastiskt, men eyeliner, alltså wow. Så NYX har gjort en jättefin julkollektion tycker jag. De har lite andra value kits, alltså typ såhär med någon ögonskuggspalett och lite eyeliner och sånt i samma. Men jag har alla typ, så jag vill inte slösa pengar eller så på att köpa hem dem. Förutom den här då som jag testat innan givetvis. Men jag vill ju, alltså det, jag har inte en färsk sån här igång liksom. Så jättekul video, jag hoppas att ni tyckte om den här. Som sagt, den här videon är betalt samarbete med Look Fantastic. Alla länkar innanför är till Look Fantastic och jag hoppas att ni springer dit och kikar nu när de har jättemycket bra erbjudande över och under och efter helgen. Tack så jättemycket för att ni tittar på dagens video och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!